inte mig. God morgon. Jobba Martina. Susanne, vad är det för skön jazz du slänger på? Susanne? Mm? Hur mycket är hon? 8:02. Julius, att jag fick... Jag vet inte vad du har för tidsuppfattning, men på det här företaget så börjar alla samtidigt. Jo, men det måste ha skett ett missförstånd för att jag fick det här pappret och det står att jag börjar 5:08 på det här pappret. Vad är det här för någonting? Du har gjort den här själv hemma? Ja, nej, jag fick den av Martina och det står att jag börjar 5:08. Ja, jag fixar det. Tack så mycket. Susanne Repan här. Dags för morgonmöte i konferensrummet. Varmt välkomna. Jo, förresten, det finns bullar att hämta i... Vad håller du på med? Ingen! Vänd ryggen till mig. Kan inte bete er som vanliga människor. Vad gör du ens här? Du får inte ens betalt. Stick härifrån! Men du sa ju att det skulle gå. Vet du vad? Gör det. Gå du bara. Ta med dig Martina från HR också som gav det här jävla lökschemat. Får inte tala om alla andra misstag i konferensrummet. Anders. Ta typ Sara till exempel. Hon är ju jämt här. Ta semester för fan. Sitter du och skickar ut massor med skräpmejl? Skitirriterande. Susanne, du styr upp där. Eller ska vi låta grabben här med sovmorgon fixa det kanske? Men det är inte mitt jobb. Du behöver inte vara. Nej, såklart att det inte är. Jag gör ju allting här. Jag får fan inte någon jävla respekt för det. Alla som jobbar här är bara jönglarsvikande ungdomar. Vad fan är jävla biljävel? Ska du också hålla på och krångla nu? Jävla skitbil! Fan. Den där biljäveln. Thank you.
Vad som händer? Sluta spela, låt mig vara! Thank you.
Taxi. Till mig, va? Tacki tack. Vänta lite. Vänta, kompis. Ja. Ingen stress. Dåligt för hjärtat. Ja! Vänta, vänta, Lille. Frukost först, tack. Vänta, vem är det som kör bilen?